att jag är sen. Jag gick vilse på livets väg. Säkert kan kanske så. Känner du honom? Ja. Om du visste att det fanns en till Chihama, varför sa du inte mig? Men jag visste inte det. Jag trodde han var död. Det trodde jag också. Men varför har du bara ett öga? Kakashi, är det... Ja. Va? Hans öga är Kakashis öga. Va? Har du snott hans öga? Nej, jag gav den till dem. Vilken idiot ger bort sin kärring då? Jag tror att man ska ta hans bästa kompis för sitt öga, så varför inte? Är du hans bästa kompis? Ja, vi var ungefär som ni två nu. Men vi är inte bästa kompisar. Det var inte vi heller från början. Vet du att ljudet funkar?